Varför mitt är vi? Kom här med mitten. De måste gå ut i fötterna. De är två nära höger, de är ute varandra också. De är i huvudet. Ska jag stanna kvar nu? De kan vara ute varandra också. Är ni i ballen? Han dog i ballen. Kommer ut i bollen nu. Kan ni täcka i mitt och sådant? Platta bollen. En bibla också på där. Flashar också. Nice! Alla nu kör på så.